Okej, vi har hållit på en del med att programmera i Scratch. Och mycket av det vi har gjort det har varit baserat på Kitsa Koder sina uppgifter. Men nu ska vi kanske pröva att programmera lite själv och finna ut hur vi ska kunna bruka det här till att laga något lite mer kreativt. Så efter en del moro med åttonde klassen så har vi kommit fram till att vi ska pröva att laga ett litet spel där målet är att du ska få en figur till att följa efter musa och så får du gå i labyrinter som du ser upplägget är här. Så jag lagde det här på tisdags eftermiddag. Och hvis jag startar spelet och trycker på den här så ser du, hör du först att musiken börjar spela. Och så ser du en bitteliten figur här nere. En pingvin som är klar till att gå efter den här vita löpa och så prövar att komma sig upp till next level där uppe. Så det är förfärligt enkel level här. Men så ser du att det sker något här uppe. För pingvinen har nämligen inte lov att gå på blått fält. Då dör han. Och du ser också att den följer ju inte efter musan nu. Men hvis jag går bort till han och så tar han med mig så följer han efter musan. Och då går jag bort över här. Jag klarte det, og så kommer det level 2, og da har jeg laget en ny bane her, og så ser du igjen at det blir vanskeligheter på grunn av at plutselig så blir det blått der. Pingvinen er der nede og venter på at du skal føre han trygt til next level. Så når det går til han, så blir han fanget opp igjen. Så jeg går bortover med han. Jeg må jo passe meg så jeg ikke kommer på blått felt, for der skjer det noe fryktelig. Jeg må være litt rask der. Nu är det lite roligare här. Det är vanskeligare att göra bara med den här styreplattan på datorn än med som vanlig mus då. Men du kan ju också förstöra vinduet så att du... Oj, san! Hej! Hallå, stoppa! Oj, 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 oj. Så det där är egentligen målet med spelet. Att skrämma den person som spelar. Så har jeg lagt til litt ekstra grafikk her. Så ble det en annen melodi, og så er det en sånne klovn som driver og vinker til deg. Og en play again-knapp. Så hvis jeg trykker på deg play again, så starter du på nytt på den levelen du er på. Så, men jeg skal nok ikke vise noe mer enn det om akkurat den. Så det jeg viser etterpå her nå, det er et opptak fra en nettside der de har et lignende sånne skremmespill. Det finnes alt mulig slags varianter av det her. De fleste de med sånne labyrintspill, og så plutselig så kommer det opp noen fæle greier, og så hyling og skriking, og så skal du bli skremt. Så ble du skremt nå, er spørsmålet mitt. Så det vi skal prøve å gjøre, det er å lage et sånt her labyrintspill med musikk og sånn. Og så skal jeg legge inn en skremmeffekt. Men kanskje ikke bare når du går rett ut av løypa, men på et litt mer strategisk punkt, sånn som du ser i den videoen som følger etter her, som jeg har tatt opp fra en nettside. Jeg skal prøve å spille et spill. Så her er det spillet jeg drev og spilte. På nettet mye kjappere enn det vi hadde. Så kan du se hva som skjer. Var du skremt nå?